25, temperaturan ilyen termos, meg Kfar grader Celsius, där T är tiden i timmar, efter klockan 8. Vad betyder det att F av 2 är lika med 75, så F av 2, vi ska ta A där, F av 2 är lika med 75. Ja, ni kan väl säga på olika sätt. Efter kan jag brukar säga så. Efter 2 timmar är kaffets temperatur, inte här kaffe. Är kaffets temperatur 75 grader Celsius. Finns ett annat. Efter 2 timmar har, nu kommer jag ändå, kaffets temperatur sjönk till 75 grader Celsius. Vill ni ha klockslag så ser vi klockan 10 är kaffets temperatur 75. Om ni vill ha. Eller klockan 10 är kaffets. Nej, varför det är kaffets där kaffets ska det vara. Kaffets temperatur sjönk till 75. Vi tittar på B. Säger B. Vad betyder den här nu då? F av 2 är lika med 5. Negativ 5. Så jag skulle berätta så här. Efter 2 timmar sjunker temperatur, kaffets temperatur. Med hastigheten, om ni vill använda hastigheten. Med hastigheten 5. Med 5 grader Celsius per timme. Så med hastigheten sjunker. Den här negativ visar att den sjunker. Och den annan som ni sa. Vill ni ha klockslag så klockan 10. Sjunker kaffets temperatur med 5 grader Celsius per timme, kan ni skriva också.